Hej, jag heter Frida och jag kommer hålla utbildningen Parasportens grunder den 24 oktober i Karlshamn. Där kommer vi prata om vad parasport är, lite nutid och dåtid, hur det har tidigare varit och hur paraidrotten har utvecklat sig till idag. Vi kommer också prata om till vem parasporten riktar sig till och mot. Och vi kommer dela erfarenheter och reflektioner med varandra. Vi kommer avsluta det hela med att ha praktiska övningar och tillsammans få en härlig stund i hallen. Jag hoppas att vi ses i Karlshamn.